Det var det. Som sagt var, Rikko heter jag. Det här är bara ett test för att se hur det funkar. Thank you.
Jag är lite dålig uppvärmning också. Det är väl en ungefär 1000 startande. Vi får se. Jag har sagt att jag är väldigt dåligt förberedd. Whew.
Verbung hervor. Sorry.
아니, 우리 오늘 그만 내가 부어온다. 바퀴를 바퀴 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 바퀴
kommer ett par kommande andra. Det vet jag fan. Come on, we're on the phone. Thank you.
164. plats. Hoppas ni tycker det var lite spännande. Alltså försökte jag göra det lite bättre till nästa gång. Detta är mitt första försök. Så ja, det blir vad det blir. Ni säger vad ni säger. Men jag säger bara en sak. Cykla försiktigt. Våga, försök. Och ge aldrig upp. Hej då. Från IBEX.